Hej och välkommen till Dual Liga med extra Mufien. Hej hej, jag heter Ufo. Hej hej på dig som heter Ufo. Nu ska vi köra en karta från valpskott.se. Valpskott.se. Precis som vi gör varje Torsdag, ja, precis. Vi gör ju alltid så här då att vi börjar och trycker på äldsta. Och sen bläddrar jag bara framåt helt enkelt. Så jag tar alla kartor som har multiplayer. Det är en mesabion. Och som inte är parkour då. Ja. Den här kartan heter Nu stiker vi. Ja. Med K då, inte CK. Och sen är den gjord av Fixa. Okej. Okay. Nedladdad 100 gånger, 17 tummar upp. Jag fick en request att jag skulle läsa lite på rysk dialekt, så att säga. Ja, men absolut. Kör så jag kör först här. Mm. Välkommen. Denna kvarta är gjord av Fixa 12. Och Mazadande regler. Det regler, ja. Förstör inga kommandblock eller andra ledningar. Ni får inte hugga sönder byggnader. Mina är okej. Okay. Hans är okej. Okay, alltså. Hans byggnader är okej. Okay. Alltså allt ja. Han har byggt. Ja, precis. Allt det här. Fuska inte. Kortan har testats. Har den? Ja, jag tror det. Sorry. Det är fan första gången. Ni är fientliga soldater som har blivit fångatagna. Fångatagna? Detta är ett koncentrationsläger. Jobbar ni inte så dör ni. Nej! Ni har precis kommit. Ledaren över lägret ska berätta vad ni ska göra. Start! Trycker jag på start. Gå ner och jobba i gruvan. Den är bakom dig! Okej! Okay. Låt oss gå ner och jobba i gruvan. Ja! Det här har vi varit redan nu en av de bättre. Jag ska jobba lite här då. Jobba! Dirt! Jaha, vilken fin gruva. Ja, här står en villager. Ja, det gjorde han. Ska trycka på knappar. Hej Figgen och UFOX. Ni ska ner i gruvan. Men det är ganska farligt där nere, så var försiktiga. Utämta mineraler! Jaha, jag trodde du hade gått ner. Nej, ut och hämta mineraler. Okej. Okay. Gå ner till höger. Det är Whispers to you, står det. Står det samma sak för dig, eller? Ni ska ner till gruvan. Det är ganska farligt. Var försiktig. Ut och hämta mineraler. Det står Whispers to you. Gå ner och gå till höger. Där finns det en styck vägg som har en gång. UFO 6M. De andra behöver inte veta något. Hjärta, din älskare. PS, har en redstone-fackla där. Alltså hittills ändå den bästa så, vi har kört på väldigt länge. Ska vi gå ner till höger, här sprängdes det ju. Ja, och här är en redstone fackla och en liten gång. Ja, så vi går in här. Oj! Tiden ta så mycket du behöver öppna dina soldater med röstning så här finns på ingarna. Dina kompisar har säkert mineraler som ni kan använda för att skapa vapen och annat. Nästa uppdrag finns i kistan. Tomt. Jaha, det fick inte jag. Tomt. Nej, det var också Whisper. Oh, ja, det låg ingenting i de här kisterna, så att vi får gå ut och hämta alla mineraler och järn och grejer. Jag fick item frames och skit. Ja, men jaha, så vi ska alltså gå mine. Alltså, ja, allt som är sprängt här kan vi ju plocka upp bara. Ja, ja. Så att vi kan göra sten ingenting och ingenting och ingenting. Ja. Vi har inget trä, så att det är skitsamma. Sten, har vi någon twerk bench här då? Nej, ja, det fanns ju inne i det här rummet. Men kan vi gå upp och hämta typ trä? Jag vet inte. Men varför ska vi spela en survival map i multiplayer? Eller i alltså adventure. Jag vet inte. Alltså det finns inga grejer här. Ska vi se. Jag går upp och tittar om det finns någon sten. Ta så mycket beväpnade soldater, rustning och svärd som finns på väggarna. Nej du, det var 26 stycken item frames, men de sprängdes väl antar jag. Ja, troligtvis. Ja. Nej, det finns inget trä här uppe så att det här är ju kört. Ja, det var en bra början men sen skete sig så att säga. För jag menar vad ska vi göra här uppe? Nej, jag tänkte ifall det fanns träd där som man kunde... Ja, jo, men jag tänkte att det finns ingen annan gång där nere vad jag kunde se. Nej. Ja, det... Och det ligger ingenting liksom... Ja, ah, där är en dörr som har öppnats. Okej, okay. Där uppe eller? Ja, vi får slåss med pickaxes. Ja, vi får göra det. Ingen mat heller, jag blir van med massa jävla... Alltså, den här personen har tydligen varit ganska duktig ändå på att, vad heter det... Med command blocks och så, men inte sätta default adventure mode 2. Nej. Eller adventure mode 2, game mode 2. Sätta på adventure mode helt enkelt. Ja, exakt. Men det kanske för att man ska kunna mina, men då kan man ju också förstöra, det är ju dumt. Jag vet inte.
La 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 la. Oh. Mat. Ja. Ja. Det var tomt. Nej. Klick så där. Ja. Figgen, jag kan se en båt söder ut. UFO 6M, jag kan se en båt söder ut. Söder är ditåt, ja. Jag ser en båt här. Jag tänkte att man följer gången. Ja. Jag kan inte springa längre. Ingen mat. Här var det kossa. Men döda kossa jävel. Döda kossa jävel, nej för. Vad för helvete? Vad för helvete, det är det kossa jävel. Ja. Jag tror det inte fanns någon mat i kistan. Ska vi fuska fram det då? Eller? Ja, där har vi. Nam nam nam, dött kött. Tur att jag är så snäll. Åh, jag ska bara klia mig på örat här. Berätta mer. Eller va? Så. Jag vill bara kolla här upp om det finns något kul. Men jag antar att det inte gör det. Hallå? Nej, det var tomt. Då trycker jag på knappen åker till land. Ja. Där försvann du. Då trycker jag på knappen åker till land. Åker till den stora ön. Okej. Okay. Ja, du försvann du. Jag är hård bredvid dig. Där kom du. Nej, den här funkar ej, tror jag. Det är alltså en kanon, eller? Skjut! Pang, sa det i alla fall. Jag får köra nu efter det så. Jaha, ja, det var ju kul. Det är bara ljud, tror jag. I command block. Aha. Det var roligt. Ja, det var kul. Har du några skrattar? Kanske titta in husen. Vi tittar in husen. Du ska bara se här. Husen, spawn point. Ja. Jag sätter på spawn point. Brukt. Ah. Ska man inte få ett meddelande då? Ah. Jo. Det har vi fått annars. Men. Ah! Så ni kom från båten. Ni kanske ska gå till staden. Om ni följer stigen så kommer ni till den. Så ni kom från båten. Ni kanske ska gå till staden. Okej. Okay. Ska vi gå här då? Ja, vi följer stigen. Stig och stig, det är cobblestone. Vad vi har mysigt i skogen idag. Ja, det är jätteroligt i skogen. Är jag motiverad till att spela den här kartan? Eller vad ska man göra? Jag fattar inte. Jag vet inte. Vi skulle döda ledaren. Ja, jag vet inte. Så åker vi båt liksom helt plötsligt. Ja, jag har ingen aning. Det är... Ja. Vi är ju liksom, vi var fångar och det är bara vi här. Och sen... Här har det sprängts. Ja, det är någon som har varit elak. Ja. Här är inte någon kamratlig människa precis. Nej, en ogemytlig människa. Här ska vi se, här är det en skylt. Tack för att ni dödade dem. Ni, va? Va? Ni kan väl springa till slottet av halvön och hämta hjälp. Ni kan se skyltar utanför. Ja, då går vi till skyltarna här utanför som säger slottet av halvön. Okej. Okay. Vad är det där för jävla? Jaha, det är snö. Jävla vad snö det var då. Så. Du ser inte frisk ut när du gör så här. Men det är jättesnöigt i höger om dig. Ja, det var ganska fint. Hej kossen. Det ser ut att vara gjort i... inte MC Edit, men den andra bucket pluginen. Den här som man kan rita med. Jaha, eftersom det är så långt, tänkte du. Ja, wanden och så. Jag tänker inte följa stigen. Jag hittar min egen väg. Precis som i verkliga livet! Da, da, da. En skitkista. Döda mördaren! Och så koordinater. Döda mördaren? 265-299. Okej. Okay. Finns ingenting i kistan? Nej. Döda mördaren? Ja, kom nu döda vi mördaren. Oj. Ja, kommer du ihåg dem där eller? Nej. Minus 265-80... 7 minus 2, 9, 9! Och TP dit. Ja, det kan man. TP dit. Ja. Så, nu är där. Så. Var är mördaren? Vart är du? Ska döda mördaren! Va? Ja, det var bara... Men det var ju tomt här. Hopp. Det var ingen mördare här. Det känns som någon har gjort kartan inte helt klart. Ja. Själva adventure-delen är klar, men själva delen... Eller så har han gjort den, så har han spelat klart den själv. Ja, och sen liksom sparat. Ja, det känns som det. För ingenting låg i kisterna, nej, till exempel. Nej, det här var ju värdelöst. Vi gör så här. Game mode 1, va? Game mode 1. Ja.
Bara se. Vjum. Ska man hitta vägen. Så att vi skulle bara över det här jävla snöberget och... Ja, jag flyger till slottet bara se om det är någonting där och sen så får vi ta en annan karta. Det fanns ett slott alltså. Ja, det vet jag inte. Jag följer vägen mot slottet. Okej. Okay. Där, ja just det. Det här var inte mycket till slott, kan jag avslöja. Nej. Är det i djungel eller? Ja, det är nästan vid djungel. Det är en svart... Fallos. Ull. Kanon. Nej, men den här kartan är ju inte klar. Jag som var så förväntansfull med sånt bra... Jag gick in i kanonen. Jaha, man sköts upp. Oj. Nu är vi i slottet. Jo, alltså det... Men han har ju helt klart spelat den själv och sen inte lagt tillbaka grejerna. Ja. Man... Ska vi se. Skattjakt, bla bla. Så är det massa random saker bara som inte följer storyn överhuvudtaget. Skattjakt. Och sen är det så här bara labyrint av hissar och skit, tror jag. Vi ska jaga skator. Så de... Va? De kommer och dödar mitt folk. Vi måste stoppa dem. Min bror Bruno bor på andra sidan ön. Spring dit och rädda Bruno. Ni kan ta min kanon för att komma dit fortare. Men han är sin Nil som var försiktiga. Ja, här är kanonen. Jag hoppar in i kanonen. Jo. Det är alltså Super Mario kanon. Ja, kanonövning. Kanonövning. Så att det är en riktigt bra övning. Slagfält. Träna med kanonen. Reset pricktavla. Nej, jag har ingen aning. Jag åker till slagfältet. Det med kanonerna var ju en trevlig idé ändå, men... Ja. Oj. Här är skeletthästar. Keith heter det. Ska de nog heta, tror jag. Fast det är något konstigt tecken där. Okej. Okay. Så det är en massa skeletthästar. Är det kanoner, alltså? Jag har ingen aning. Aha. Om man ska spåla fram en sån här boll och så ska man döda skeletthästarna. Ja, fast mina bollar stannar ju där de är. Ja, man måste slå på dem. Aha. Ja, det var inget bra. Heter de Keith? Ja, allihopa. Ja, det var väl också en rolig idé i och för sig, men... Att ha lagt ner så mycket jobb och sen varit slarvig, liksom. Ja. Ja, jag flyger vidare här längs slagfältet. Och sen är det bara en mur och sen så vet jag inte om det är något mer. Ja. Hänger inte med i storyn. Nej. Vi ska se om det stod något här då. Vi skulle mörda någon som inte var där. Spån. Okej. Okay. Det här trycker på spån och jag får inget meddelande. Nej, David. Jag är så besviken. Där borta lyser det för sig. Men ja, jag är uppe på någon... kasta in en emerald för att öppna dörren. Ja, hur försök vet man att man ska hit bort liksom? Försök inte att lura mig. Jag vet inte. Finns det liksom ingen guidning hit? Ja, nej, det här var... rörigt! Den heliga brunen med bajsvatten. Här är också liksom massa, vad heter det, item frames. Tryck inte på den här knappen för en gång jag tryckte på den andra knappen. Jag tryckte på den där knappen ändå. Dags att rädda Bruno. Var det när jag öppnade bajsvattenbrunnen där? Jag vet inte. Här är Bruno. Hej Bruno. Ja, du kan inte göra någonting. Ja, okej. Så, nu har jag räddat dig. Leta efter 10 läder. Nej, jag orkar inte. Det står att det ska vara 10 läder i den heliga brunnen, fast den kistan var tom. Så att den här kartan är ju kaputt. Ja, och den kartan är slut. Nej. Ja, nästa! Så där då, vad är vi nu för karta? Den här kartan heter äntligen en seriös mapp. Och då har han stavats... Han är inte så stavat så seriöst. Typ. Sådär. Okay. Han stavat då. Den är en seriös. Den är gjord av SNG Lull. Nedladdad 83 gånger, 5 tummar upp. Jag är så jävla besviken över förra kartan som hade som potential. Jag är ledsen. Hej och välkommen till ätligen en seriös map. Denna map är gjort... Nej. Nej. Okej, nästa karta. Jag har det. Ja. Ja. Nästa karta heter Bybornas hemlighet är gjord av Spexers. Nedladdad 58 gånger, 2 tummar upp. Ja. Vi börjar utanför ett hus. Ja, då går vi in i huset. Och då fick vi Game Roots i alla fall. Ja, det låter bra. Hej och välkommen till min kostymmap! Costume? Ja, alltså det är någon typ av utklädnadskarta. Ja, eller... Ja, precis. Utklädnadskarta. Mm. Bybornas hemlighet. Mappar är Jonas Bexos. Regler och story.
Regler. Jag tar story. Då tar jag regler och så tar jag ett svärd och en paj och fina skor där. Ketchupskor fick jag. Ja, jag tar senapskorna. Ja, ska jag börja med reglerna så tar vi skorna. Ja, kör. Ja, det blir bra. Spela in i IC eller hugra. Du okay. Får ta sönder sand. Läs böcker och skyltar. Böcker. Uppdrag. Det finns 10 diamanter i banan. Försök att hitta dem alla. Var det regler? Ja. Det var mer så här eller det här finns liksom. Ja. Story. Gissa hur den här kartan börjar. Vad händer liksom? Vi vaknar upp. Ja. Du vaknar som om det vore en helt vanlig dag. Men sedan känner du en konstig lukt. Du känner igen den, men du kommer inte på det. Ja, det är väl figgens fisar. Du tar på dig dina skor för att se efter vad det är. Då tar vi på skorna. Ja, så. Jag har tagit på mig mina synapskor. Jävlar, vad gula de är. Ja, men då går vi och så ser vi vad lukten är för någonting. Ja, jag tror det är prutt. Jag tror fan det är det, alltså. Nej, det är väl någon som har bränt ner en by. Eftersom det är deras hemlighet. Att de är... Det stod, följ dessa. Följ dessa. Står det här. Ja. Yeah. Så då gör vi det. Det var rätt bokstäver i alla fall. Det ja, det var rätt bokstäver. En kista! Ja. En diamant! Ja, 9 kvar! Du. Oh, en diamant! Ja, men det här var kul. Mm. Nu ska vi gå vänster eller höger här. Jag säger över bron här. Ja. Det luktar hitåt tycker jag. Ja, för det fanns ingenting där. Nej, okej. Okay. Ah! Något som kraschar, okej. Okay. Är du kvar på Skype? Ja, det var oförklarligt! Ja, jättekonstigt! Men nu är vi här igen. Mm. Oförklarligt internetproblem. Ja. Blir det, när man kör... telefonnätverk, nej. Ja. Jag laggade till, och så kom jag in. Se en bi! Kanske lukten kommer därifrån! Jaha, för mig så står du på samma ställe fortfarande. Ja, okej. Okay. Då är det fortfarande internetlag för dig. Så, där vaknar jag till. Men jag ser ingen jävla skylt. Men, ja. Nej, det är där uppe för berget. Jaha. Wow! Satan. Satan! Du missar kista här! Ja, det gjorde jag! Jo, en diamant. Ja, trevligt. Dö, menar jag. Först. Lukten kommer kista. Från bin. Du missar en till kista! Åsberg har fisit. Allvarligt. Jag vet inte. Nej, det kanske lukten kommer därifrån. Jaha. Ja, då går vi till bin. Jag har 2 diamanter nu, fan. Jag har bara en. Hejsan, grisen! Det var säkert en diamant. Fan, vad det gör, alltså. Ja, det rutschar. Ja. Kan det vara en diamant den där kistan, tro? Brinnande huset by Spexers. Titta! Ett brinnande hus! Vad som en finns där inne måste byborna försökt att... gömma det. Okej, okay. Det är deras hemlighet kanske. Det luktar där inifrån kanske. Ja, en hjälm mot äpplen, tackar. Ta lite sånt här så man kan göra bröd! Brödchen, ja. Ja, det blir nästa, det blir läsa på tysk. Ja, det kan jag väntar med det brinnande huset och bara kollar runt här. Det är kanske ändå jätteviktigt som vi kan hitta i ett av de andra husen. Mm. Da. Oh, en diamant. Hittar du en diamant? Jajamän, 3 diamanter. Jag hittar 41 morötter. Vad fint att de har lagat villagen. Ja. Det är bara stora hål här i vägen och grejer. Det kan man ju göra liksom när man bygger kartan, för det här ser ju bara kackigt ut. Det är någon hö där inne. Tyvärr figgen, du kommer inte upp därifrån. Jo då, jag får springa runt hela skiten bara. Ja, vad bra. Det blir natt. Och i natt där är du. Vad fan är det här för jävla village liksom? Jag vet inte, kolla alla hus. Ja, en kista var tom. Ja, så, nu är jag snart tillbaka. Hopp. Ja. Ska vi gå in i det brinnande huset? Vi går in i det brinnande huset! Nu är jag inne i det brinnande huset, det finns inte ett skit här. Men de har kanske gömt det! För att sand får... Nej. Jo! Titta! Haha! Da. En minecart! Ok,
Kan jag få sätta mig i den? Tack. Och så trycker jag på knappen och så vrum! Jag puttar dig. Nej. Nu då. Så, hejdå! Woohoo! Ah! Sitter du också långt ner i minecarten? Ja, och så ett jävla skelett rätt i ögat på mig. Ja, ah, okej. Okay, är det skelett? Ja, en dispenser här. Ah. Jaha du! En diamant! Jag var den häxa. Checkpoint! Jag har någon som kan fixa spånpunkter rätt. Woo! Yay! Yay! Går vi här då till... Akta häxan till höger! Usch! Kom då. Aha! Ska nog titta igenom rummet lite. Okej. Okay, okay. Rum och rum, det är väl ett stort jävla hård. Mjölk! Cooked chicken! Ja. Diamant! Du kan ta det där, jag har ju redan sånt. Hjälmen! Hur fan låter tyska? Tyska? En stege undrar hur byborna kom upp för den. Jo, de klättrade! En stege undrar hur byborna kom upp för den. Ja, jag vet inte. En stege var intelligent. Ja. Åh, en zombie pigman. Varför slog jag på den? Åh nej, vad dumt. Oh, nej! Vad skott. Ja, och så är det mörkt. Det ser ut som vi har ett problem. Här är denna. Okej, okay, iron pickaxe. Vad fan? Ska jag behöva... Jag fick bara förstöra sand, så att jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Men jag antar att jag får slå igenom här. Ja, det får du göra. Ah! Vilket jävla as! Aj! Nej! Alltså. Det var därför det tog lite tid med det första blocket. Ja, precis. Da-da-da-da! Åh, en jävlar. Fyra har jag nu. Jag har bara tre. En till stege, nu undrar jag hur de tar sig upp. Oh, bra med bra meningsbyggnad och så vidare. Skiljetecken! Nej, det är din bästa vän! Ja, vi kom upp för en bro! Ja. Vad ska vi nu? Vi går mot skylten! Ja! Nu ska jag bara hitta en väg upp för berget! Ja, vi går upp för berget då. Ja, jag antar att det är trappen här som vi ska. Ja, jag har hittat en väg. Jättebra karta där. Det var visst en av de bättre på längre, för den funkar i alla fall. Ja, ja, jo. Det kanske alltså, inte är så mycket substans och så, men den funkar. Ja, jag är glad att den funkar. Att den, det är ingen som liksom har tagit bort alla prylar ur kisten och så. Sådär, vad är det för hus? Jag känner att jag låter som Peter Wahlbeck. Men det är allt. Aldrig stavas aldrig med 2L. Mm, exakt. Bra där, UFO! Mm. Aldrig att jag hoppar, det finns lava där. Hepp! Och alltid stavas alltid med 2L. Ja! Bra regel. Vad är detta för rum? Detta måste vara bybornas hemlighet. Att de är svinrika, eller vadå? Ja, här var det en hemlighet. En bok som heter Hemlighet här. Bli inte chokade, alltså... Så? Okej. Okay. Men, detta är vår hemlighet. Vi gillar gurkor. Om du tänkte dig något större, gå och lägg dig. Okej, okay. Du som har gjort kartan behöver jobba lite på ditt berättande, känner jag. Grattis, du har klarat det! Tack för att du spelade, detta var min första costume map. Hoppas ni gillar den. Jag vet inte alla diamanterna, jag fick 5 och du fick... 3. Ja, de satt i träden allihopa liksom, så ja. Fan. Men ja, om det är din första så är det väl bra jobbat, men tänk lite på stavningen till nästa gång. Mm, och punchlinen också. Ja, att gurkor var inte så jätteroligt. Det är inte så kul med så här random grejer om man inte är typ 11. Catfish! Polisplåster! Slemkalas! Majonnäsklister! Blånboksparfym! Hårblondins skägg. Ekorre-korrespondent. Ja, den är fin. Ja. Ja, men jag tror det där var allt för denna vecka. Vi får vi träffas nästa vecka och spela mer costume maps. Ja, vi kan också nämna det att en ny regel var så fort det står någonting om DDG eller DDGE i description eller på själva kartan så skiter vi i dem. För det är ju mest folk som vill bara synas. Ja, och det är tack vare de kartorna vi spelade sist. Ja, exakt. Tack så mycket för att ni har förlorat förtroendet för oss. Ja. Eller att vi har förlorat förtroendet för er, heter det. Ja, det kan jag väl säga. Ja. Men lämna gärna en kommentar. Så ses vi nästa gång.